Gli exemple poi ne cohun som ha returna x elikamed 3 och x elikamed negativ 1. Så det är den enklaste är i det här. X minus 3 och sen x plus 1 elikamed 0. Alltså om vi subtraherar båda ledar så fick jag det första. Och sen om vi adderar 1 där så fick jag den andra. Och sen det bara multiplicera in. Så har x upphöjt till 2. Addera med x. Sen subtraherar med 3x. Subtraherar med 3 är lika med 0. Sen x upphöjt till 2. Minus 2x. Minus 3 är lika med 0. Det är det enklaste. Vad ni kan göra för att förstå allmänt på den här. Ni kan lägga in en konstant där. Som heter k. X minus 3. X plus 1. Så att k multiplicerar med x upphöjt till 2 minus 2x minus 3 är lika med 0. Så det spelar ingen roll vad det k är. Så jag skriver jag här 5. X upphöjt till 2 minus 2x minus 3 är lika med 0. Så får jag 5x upphöjt till 2 minus 10x minus 15 är lika med 0. Då det här också har samma nollställe som den här. Okej? Så det spelar ingen roll vad det går. Så det är oändligt många lösningar på den här uppgiften.